Wow. Det är så rogivande att vara hemma nu. Så här, harmoniskt städat och organiserat. Du berättar varför du tyckte det var. Ja, alltså till att börja med. Hej och välkomna. Nu var det typ 2 veckor sedan vi såg sist igen. Och alltså, jag har varit så sjuk den här senaste veckan. Eden är också förkyld. Och i kombination med det så har vi varit barnvakt i 4 dagar. Ja, och det var ju liksom torsdag, fredag, lördag och typ hela söndag också. Ja, så att 4 dagar var vi barnvakt åt min syras barn. Och så har jag sovit ganska länge idag och sen när jag vaknade då har Eden liksom rytt ut våra väskor och sorterat upp smutstvätt. Här var en halloweenpåse. Börjat tvätta sminkborstar och det är... Ja, det är rörigt. Men saker ska få sin plats. Är planen, men... Det plingade på dörren... Åh, vänta, ska jag ställa er då? Det känns bra. Det plingade på dörren för en stund sedan. Och vi har fått hem... veckans leverans av HelloFresh, vilket är så jävla skönt. För det sista man vill göra när man är sjuk, det är att åka och storhandla. Och det behöver vi inte göra nu. Vi såg precis klart på finalavsnittet av Förrädarna. Eda gillade det inte alls. Men det är för att hon inte gillar när folk ljuger. Och hon tycker synd om alla som förlorar pengar för att Förrädarna vann. Medan jag har hejat på Katja sedan dag ett. För det måste ha varit så jobbigt. Och liksom anamma den rollen. Plus att man väljer inte ens att vara förälder utan man blir tilldelad den rollen. Ska vi se vad veckans meny är då. Crispig BBQ-kyckling. Kokospanerad cajunkyckling, sweet chili lax och krämig prosciuttopasta. Gud vad trevligt. Vid det här laget så vet ju ni redan att jag älskar HelloFresh. Och den här videon är ju såklart reklam för HelloFresh. Och någonting som jag vill pusha extra för nu, det är att HelloFresh har, på sin hemsida har de så här snabba recept. Supersnabba recept så att de är klara på typ en kvart. Jag har inte beställt det den här gången. Men jag tycker så här, överlag är typ alla recepten supersnabba. Det här receptet är på 25-35 minuter. Jag tänker så här, preppar man ordentligt så går det snabbt oavsett vad man har för recept som man kör på. Jag har ju som vanligt en rabattkod som är Sara Oktober den här gången. Och då får ni upp till 1395 kronor rabatt på era 5 första boxar. Och nu finns det en så fiffig grej att det finns en QR-kod. Så ni kan liksom skanna en QR-kod. Och då kommer ni till hemsidan och kan utnyttja rabattkoden direkt. Alltså, I love technology. Don't you just love it? Alltså, när jag vaknade i morse och kände bara, vi har ingenting hemma att äta. Ska jag orka åka och handla? Och så bara, men jag kan inte åka handla när jag är sjuk. Och då har jag redan förbeställt. Alltså, jag är så glad att man liksom en vecka i förväg bara ser till att så här, Sara nästa vecka kommer inte orka åka och handla. Så jag ser till att hon inte behöver åka handla. Och jag ser till att bestämma mat åt henne så hon inte behöver tänka på vilken mat hon ska laga nästa vecka. Alltså, jag älskar mig själv. Och jag älskar HelloFresh som gör att jag kan älska mig själv. Och hjälpa mig själv från dåtid till... framtid. Det är toppen. Vill man inte scanna en QR-kod så kan man klicka på länken nere i beskrivningen. Och det som jag tycker är så kul det är att när jag inte har en aktiv rabattkod så är det fortfarande folk som hör av sig till mig och bara, Sara, har du någon rabattkod på HelloFresh? Jag såg att du jobbar med dem. Till och med mina egna vänner skriver till mig och bara, Sara, är HelloFresh verkligen så bra som alla säger? Då säger jag, kolla bara i vårt kylskåp. Vi har alltid HelloFresh grejer hemma hos oss. Alltså, äpplen. Det är någonting jag aldrig tänker på att köpa hem.
Och så får man hamna med HelloFresh och bara, men gud, varför äter jag inte med äpplen? Jag älskar äpplen. Det här tog exakt 25 minuter. Precis som det stod på receptet. Hallå? Har du en liten pysselhörna här eller? Ja, virkar. Här har du mat. Nej, fan vad gott. Det kanske har kommit lite sås där så att du inte får på tröjan. Du ska få bestick också. Åh, vad gott. Såsen var skitgod. Var den? Ja. Det var aioli och yoghurt. Ja, det är ju en kombination jag aldrig hade tänkt på att göra själv. Men så gör man det på ett recept och bara, kolla. Det blev ju skitbra. Ja, what you see is what you get. Vill du äta snabb, smidig, enkel, prisvärd och god mat? Beställ då från HelloFresh. Använd min rabattkod SARAOKTOBER. Så får ni upp till 1359 kronor rabatt på era 5 första boxar. Skanna QR-koden eller klicka på länken i beskrivningen. Och så är det klart. Nu är jag hungrig. Pommes. Perfekta. Chilling. Oj, det var jättegott. Det var riktigt gott. Det är kvällen av de godaste jag sett den hittills, tycker jag. Är det sant? Mm. I like it very much. Everybody now. Oj, det var jättehögt. Dagens. Alltså, jag mådde P igår kväll. Så jag hade liksom inte tid eller energi till att orka filma något mer igår. Nej, kolla här då. Are you sad? Do you need me to cut this leaf? Because I will. Typ alla mina plantor börjar bli ledsna nu när det börjar bli en annan form av temperatur ute. Det är inte lika varmt i lägenheten längre. Eller så har jag bara varit lite dålig på att pyssla om dem. Alltså, Edvard var så gullig. I morse så tvättade jag den. 7 på morgonen gick hon upp. Och tvättade allting och torkade allting. Och vek allting. Och grejen är att jag vill hemskt gärna få in alla mina kläder i min garderob. Men det är så fullt. Det är så fullt i min garderob. Så att min plan nu är att jag ska rensa. Försöka komma ihåg att dricka mycket vatten nu när man är sjuk. Gud, jag har varit sjuk i typ en vecka nu. Det var länge sedan jag var så här förkyld. Jag är så ledsen för att den här byrån, jag har haft den i många, många år. För några veckor sedan. Så den, jag vet inte om ni ser att jag ska visa. Den här plankan gick av. Så jag fick liksom slita loss den. Och sen av någon anledning nu så har det liksom börjat smula när jag öppnar och stänger den här lådan. Det är någonting som gör att det liksom trillar ner flisor. Så jag är liksom i extremt stort behov av en ny byrå. Och jag försöker kolla på Blocket om det är någon som säljer en sån här som är typ en låda högre. Jag hade velat ha en lite högre byrå. Bara så att jag fick plats med allting. Åh! Det kanske är bäst att riva ut allting. Men jag vill inte lägga det på golvet.
Alltså de här påsarna från Clas Ohlson, de är toppen. Jag är så glad att jag köpte dem här. Okej. Here we go. Jag brukar ha ett jättebra system för mina tröjor i den här lådan. Men det är svårt att underhålla det när man väl börjar röja runt. Och sabba ordningen. Det var allt. Åh, vet ni? Den här tröjan. Som har lite smuts på sig så. Den här tröjan hittade jag på... Vart var det? Det var typ Stadsmissionen. Eller så var det Röker Loppis. Jag kommer inte ihåg. Men jag tyckte den här var så gullig. Så det här är det första plagget jag någonsin har köpt till... mina framtida barn. Eller mina och Edens framtida barn. Jag tyckte den var så jävla gullig. Så nu ligger den liksom längst in i min byrå. För att jag har inte direkt någon plats för barnkläder till barnen vi inte har. Okej, okay. Så här har vi påsen då. Med alla tröjor. Och det systemet som jag brukar ha, det är att det är typ linnen, långärmat, t-shirtar, koftor, tjocktröjor. Och så brukar jag liksom vika dem och så ligger de uppåt. Jag vet inte hur jag ska demonstrera, men de ligger liksom uppåt så att man kan se varje tröja och vad det är för tröja. Så jag tänker att vi börjar väl med linnena. Och sånt som jag kanske inte använder lika mycket just nu, typ nu när det är vinter. Det kanske kan få ligga längst in. Typ den här knyttoppen. Det är ju verkligen sommargarderob. Så då kan ju den få ligga längst in. Den här använder jag ändå en hel del. Dock är den lite för liten. Mina bröst. Har vi en till knytis. Åh, jag hade verkligen behövt. Jag köpte ju såhär garderobsorganisering där man lägger i fack till Edens byxor. Jag visade upp det i någon vlogg för ett tag sedan. Jag hade nog behövt det till. Det är just såna här tröjor i lådan. Det är liksom, de åker bara runt. Och jag stör ju annars. Här till linne. Alltså jag älskar såna här linnar som har en inbyggd topp. Eller ett inbyggt lager för brösten. Så att de sitter lite på plats. I love that. I love it. Här är min topp som Eden har virkat till mig. Och hon har satt såna här hakar för att komma ihåg var... Och ska virka till det lite. För att den är lite för djup nu. Eller typ, jag kan inte ha en BH under. Och jag måste ha en BH under. Så att den ska virka så att det blir lite mer rundat. Och inte så kantigt här. Jag tror inte att vi har vitt garn hemma. Så det har liksom blivit framskjutet lite. Så den får också ligga här då i sommargarderoben. Som är on hold. Ja, snart är säsong för röda kläder. Jag använder aldrig rött på vår, sommar eller höst. Jag använder bara på vintern, runt julen typ. Så att snart kommer den här få göra entré. Soon. But not yet. But not yet. Alltså jag gillar det här linnet, men jag får mig, ja, där. Det är liksom en fett fläck på den. Och den syns inte... med blotta ögat ibland, men den syns i vissa ljus och vinklar. Hur får man bäst bort såna fläckar som typ aldrig går bort? Jag har testat galltvål, jag har testat varnish. Alltså jag är liksom på vippen att börja använda diskmedel på såna fläckar. Jag tänker att diskmedel löser upp fett bra. Men jag orkar inte göra det nu, så vi viker in den fint. Sounds gay, I'm in. Blått linne. Det är så mycket färgglada kläder. Kul. Behöver liksom att jag viker alla linnena likadant.
Jag viker många av mina kläder på ett specifikt sätt. Typ mina underkläder viker på ett specifikt sätt. Så om jag viker mina underkläder och det inte är på rätt sätt, då behöver jag vika om dem. Sån är jag. Det är det här jag menar med att de är... Att jag viker dem så att de står upp. För då ser man vad allting är för någonting. Och så vissa grejer längst in lägger jag. Men det är väl främst för att... Typ, tar man ut någonting så ska allting inte bara rasa. Utan att det fortfarande är lite stabilitet. Så att säga. Åh! Den här. Alltså jag kommer aldrig göra mig av med den här tröjan. Jag älskar den här tröjan så mycket. Jag köpte den på Primark. Typ 2016 kanske. På mitt år. And I love it. Den kommer aldrig få lämna det här hemmet. Spelar ingen roll vart jag flyttar eller vart jag bor. Den ska med. Jag tänker att det här är en perfekt video för er att bara ha på i bakgrunden och organisera era kläder med mig. Så har ni lite sällskap. Alltså en sak som jag älskar med att jag vloggar medan jag städar och organiserar. Det är att jag själv kan gå tillbaka och kolla på videon och bara... Åh, vart la jag den där då? Typ som när jag organiserar förrådet. Jag och Eda var nere och skulle ta upp vinterjackor och ta ner sommarjackorna. Och så när vi var där nere, Eden bara, vart är den då? Jag bara, alltså vi kan ju faktiskt kolla på min video. För där säger jag ju vad allting är. Alltså man får... Think smarter, not harder. Eller work smarter, not harder. Harder eller lilla. Vad har hänt... senaste tiden då. Tänker jag, ni ska få en liten life update när jag sitter här. Och någonting som jag har gjort. Jag har anmält intresse på en lägenhet. I Nacka. Faktiskt. Jag har typ, alltså nu när jag filmar så har jag typ plats 17. Och det ser ut som att det är ett nybygge. Så det hade ju varit häftigt om det var så att de gav ut flera lägenheter. Och inte bara en lägenhet. För är det bara en lägenhet, då är det ju omöjligt att jag får den. Med tanke på att sannolikheten att 17 personer tackar nej, eller 16 personer tackar nej till den inte är så stor liksom. Men vi håller tummarna. Jag har några kompisar som ska flytta ut mot Nackaområdet. Så vi har pratat om att det skulle vara så kul att starta kollektiv där ute. Och sen vet jag att min syrra och hennes familj vill köpa hus. Och då kollar de liksom lite olika områden. Så det hade varit kul om man kunde få ut alla till samma område. För jag är ju uppvuxen på Lidingö. Och det var så mysigt att ha alla samlade liksom i närheten. Och nu med alla man känner, alla bor så utspritt. Och vi bor ändå en bit ifrån alla som vi brukar hänga med. Så det hade varit kul att ha lite nära till folk. Att det inte behöver vara världens projekt liksom. Och ta sig dit om man typ inte har bilen. Nu har ju vi bil, men om man inte har bilen någon dag, att det ändå ska vara ganska skönt och simpelt att kunna ta sig dit och ta sig hem. Jag var ju med på lägenhetsbyte, men det kostade typ 500 spänn när man varit medlem i mer än 2 månader. Och det tyckte jag var fett ovärt. Så jag såg upp det medlemskapet och så la jag upp vår lägenhet på Blocket istället. Och liksom försökte testa lägenhetsbyte på det sättet. Och så har vi liksom sagt att så här, vi bor på gröna linjen. Och så skrev jag liksom i annonsen att så här, vi vill jättegärna komma in mot stan eller typ söder om stan, men inte längre ut bort från stan på våran linje. Och så var det några som skrev och bara typ så här, ja, men jag har en lägenhet längre ut på linjen. Och då var jag typ så här, tack men nej tack. Och så var det någon som skrev till mig och bara, men hur tänker du att vad skrev han? Så här, hur tänker du nu? Varför skulle någon vilja byta med dig och flytta längre bort från stan typ till en mindre lägenhet? Och jag var så här, jag bara... What? Så då blockade jag den personen. Sen gick den personen in och kommenterade en av mina YouTube-videos. Och började liksom säga elaka saker om mig. Jag bara, men alltså snälla... Då var det han som gick till personangrepp för att jag inte ville byta till hans lägenhet. Alltså det finns så speciella människor. Så jag blockade personen. Här på YouTube också. Så att jag slipper. Några fler hatkommentarer. Men inte det jättekonstigt? Så här, det finns alltid folk. Som har en anledning. Att flytta ut från stan. Eller flytta till mindre.
Och jag också såhär typ, alltså hade jag fått bestämma, då hade vi alltså fan bott kvar i den här lägenheten. Hade den här lägenheten bara haft ett till rum som man hade kunnat stänga dörren om sig, så jag hade kunnat ha ett kontor. Åh, jag hade haft ett kontor. Då hade vi bott kvar här. Och jag, alltså jag älskar området vi bor i. Jag älskar våra grannar. Jag älskar att vi har nära till så mycket olika kommunikationer. Jag älskar vår utsikt. Jag älskar allt med den här lägenheten förutom att den är liten. Det är billig hyra. Det är ganska svårt att hitta en lägenhet i Stockholm som är så här fräsch som våran är. För alltså, jag tror att vi betalar typ 5 och, ska man räkna med el? Och vi kanske betalar typ 5 och 9. Allt som allt tillsammans. Alltså inte ens 6000 för en så här fräsch lägenhet i Stockholm när det tar typ 20 minuter in till stan. Det tycker jag är värt. Och för många som då typ bor ensamma så kanske de inte fixar att ha värsta dyra hyran. Då är det ju alltså perfekt. Det är perfekt att byta till våran lägenhet. Så att han bara typ såhär, vem skulle vilja ha er lägenhet? Jag var såhär, jag bara, det finns alltid någon som vill ha mindre eller billigare. Don't come at me. Den här lägenhetsbyteprocessen har fan hållit på ett år nu. Och så att finns ju liksom inte på världskartan att vi kan byta lägenhet, eller vad säger jag, köpa lägenhet som det ser ut nu. Men hyra går absolut bra. Den lägenheten som jag anmält intresse på, det är en tvåa. Jag tror att den hyran låg på typ 9000. Men det är ändå, alltså det är ju 4 och 5 var. Det tycker jag är fair. Plus att det var liksom nära till båt, det var nära till buss. Och så har vi bil och förhoppningsvis finns det parkering vi kan ha där. Och så här, blir det inte den så blir det någon annan, vilket är också helt okej. Men det hade bara varit nice. Det blir lätt att man börjar drömma när man kollar på planlösningen. När man kollar på planlösningen, då är det lätt att man börjar drömma lite. Och bara, åh, där kan man ha det. Så då kan vi ha ett matbord och vi kan... den här köpte jag på stadsmissionen. Jag tycker den här är lite fulsnygg. Jag gillar printet, California. Men Eden hatar färgen. Hon bara sa, det är inte en fin gul färg. Jag bara, jag vet att det inte är en fin gul färg. Men jag, av någon anledning så gillar jag den ändå. Vad tycker ni? Är den fin eller ful? Ni får verkligen säga att den är ful, för att den är inte fin. Den är fulsnygg. Men gud, vi har ju så mycket plats nu, hörni. Hello? Can you see this? Can you see this? Så här har jag vikt lite liggandes, för de här är svåra att stapla. Men här... Vikt uppåt. Alltså... Jättebra ju. Och då kommer vi gå igenom min rena tvätt här. Det där var Edens. Hej. Åh. Min nya favorittröja. Benjamin Ingrosso. Och så hans tour dates. Också jag som köper hans turnétröja men inte har varit på någon av hans konserter. Well, well. Har jag inte varit på någon av hans konserter? Det måste jag. Jag har varit på albumrelease. Ja, skitsamma. Älskar Benjamin Ingrosso. Kommer alltid vara hans största fan. Allting han gör är bra. Så är det bara. Åh, den här är också så nice. Benjamin Ingrosso. Smile. Fun fact. Jag var på Biancas... du har värsta fläckar på! Nej. Kolla, ser ni? Och jag är så trött på alla de här mystiska fläckarna på mina kläder. Så jag kan verkligen inte ha på mig kläder utan att spilla. Men det är en annan femma. Jo, jag var på Biancas nyårs/födelsedagsfest. Nyårsafton mellan 2019 och 2020. Och då spelade Benjamin upp Smile. Knowing me you'll never be alone. Na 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 da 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 da. When you cry, you know I feel it too. When you smile, I smile. Och när han spelade upp den så kände jag att det här var den bästa låten jag hört i hela mitt liv. Så jag filmade, fångade ett jättefint moment mellan Bianca och Benjamin.
Och jag har lyssnat på det här klippet om igen i min kamerarulle och tänkt, när fan släpper han den här jävla boppen? Och det gick typ 1,5 år innan han släppte den. Och jag var så glad. Alltså när jag såg att han skulle släppa en låt som hette Smile så kunde jag inte göra kopplingen. Och sen när den släpptes och jag hörde vad det var för låt så skrek jag rakt ut. Alltså, your girl was happy. Kommer alltid vara, har alltid varit ett fan av Benjamin. Alltså det här blir riktigt bra. Jag tror inte ni förstår hur satisfying det är just nu. Okej, så det där är en pyjamaströja. Men gud, jag fick ner alla tröjorna. Och det enda som jag rensade bort var en tröja som ska ligga i pyjamaslådan. Och ett linne. Ser ni? Nu ser man ju vad allting är för någonting. Så här fick, där fick de flytta ut för det är långärmat. Ja. Jag är nöjd. Jag är riktigt nöjd. Så nu ska jag ställa mig och laga mat. För det börjar bli dags för middag snart. Jag startade dagen lite sent idag. Och jag kom på nu. Åh gud vad skönt. Jag satt precis och tänkte så bara, åh, vad ska jag laga för någonting? Jag vet inte vad jag ska laga. Jag behöver inte komma på vad jag ska laga. För jag har HelloFresh hemma. Åh fy fan vad skönt. Återigen. Sara Oktober ger er upp till 1395 kronor rabatt på era 5 första boxar. Ni frågar mig om det är värt med HelloFresh. Det är så värt. Speciellt de här dagarna som man bara inte orkar någonting eller mår skit. Åh, ska vi äta lite lax? Åh, vad gott med lax. Det blir lax idag. Tack för att ni hängde på en riktigt sjuk vlogg. Jag lovar att jag ska bli bättre på att uppdatera. Jag bara, alltså senaste 2 veckorna har jag inte varit aspigg. Och då är det svårt att filma. Men jag tänker att så här, nu är jag på bättringsvägen. Och då kanske det blir bättre på att uppdatera. Jag var så stolt av mig själv ett tag där att jag hade uppdaterat så här, varje dag i en... Nej, varje, en gång i veckan i en månad. Och jag känner att jag behöver liksom komma tillbaka till det lite. För att ju mer effektiv jag blir, desto mer pushad blir jag att göra mer. Plus att det är alltid kul med er respons och få hänga med er och prata med er. Så att nu kommer vi igång igen nu då. Med nystartshösten som alla influencers blir så inspirerade av. Kanske också blir inspirerad. Tack för att ni har kollat på den här videon hörni. Jag tycker om er så mycket. Hoppas att ni mår bra och är friska och tar hand om er. Puss på er så ses vi i nästa video.